Ja, det tar några timmar att lära sig flyga ett sånt här modellflygplan. Det är som sagt, idag finns det hjälpmedel. Man kan faktiskt sitta vid datorn och lära sig att få den rätta reflexen. Det är lite grann som att lära sig cykla. Men i början så går det väldigt dåligt. Det är plötsligt att bara lossna då. Och det går ju inte på att man får inte tänka höger och vänster upp och ner, utan på något vis så måste det komma in i ryggmärgen. Enda sättet att få det dit är att träna här. Sen har vi också möjligheten i klubben att träna med lärare och medtagare. Man har ett plus och en sändare. Man får gröva den och flyga träna på riktigt. Och sen låter man eleven flyga genom att dra en spak. Och sen när det är en sakat kan man få vägen i backen. Då kan man över som lärare och räta upp situationen. Och sen så lämnar man över till eleven. Så på så vis så kan man lära sig flyga idag på ett mycket mer effektivt sätt än förr. Förr så gick det åt många flygplan. Och sen kan man då sitta hemma på vintern och träna in de här reflexerna på ett dataprogram, ett simulatorprogram. Och det är fantastiskt faktiskt. Men de blev chockerade över hur bra som var det. Det är fortfarande ett av världens mest manövrerbara fighter. Det finns en som flyger i USA som jag har tänkt att ta det ett år som snickrat ihop. Jag har själv sett en sån i Japan. Jag gillar ju det där lite ilandet och skjutandet i pengar. Jag skriver det själv.